Välkomna förresten till Unikas TV-show. Och idag så har jag faktiskt en speciell gäst med mig. Och det är inte vilken speciell gäst som helst. Det är kändisen Robert Aschberg! Välkommen! Tack så mycket. Hur känns det att vara här? Ja, det känns spännande. Jo, just det. Vi har en liten överraskning till dig. Jaha. Som vi har gjort allihopa här på vårt jobb. Och den kommer här. Okej. Okay. Ursäkta mig. Hallå. Har inte visats förut? Nej. Du måste missa mig för någon annan. Ursäkta mig. Jag letar efter den fula stivsystern. Ah, där är du ju, ja. Just det. Du förstår, jag behöver få någon undanröjt. Vem är killen? Ja, han är inte en kille direkt. Han är ett träsk då. Hörru, du ska få ett tips. Det finns bara en här som klarar ett sånt kontrakt. Och han gillar inte att bli störd. Mm. Var kan jag hitta honom? Det här ni jobbar lite med. Ja. Precis. Då sätter vi igång med frågorna som jag har här. Ja. Eller från oss alla till dig. Fråga 1. Hur vågar du ställa folk mot ryggen som du gör? Ställer dem mot väggen? Mm. Ja, men det är inte så svårt. Jag tycker man ställer vanligtvis en ganska rak och enkel fråga. Och vad är det som kan hända? Om det är någon som verkar väldigt arg får man ju ha ett visst avstånd så man inte får en snyting. Precis. Men håller man det avståndet behöver man inte vara så rädd. Precis. Det tycker jag också faktiskt. För att det är så svårt det där tycker jag ibland. Har du någonsin råkat illa ut på grund av att ditt sätt att vara som person? Nej, det tror jag inte. Jag kan inte tänka på något. Jag har inte fått stryk. Inte i modern tid i alla fall. Jag får ju massa sån där skit, så kallad näthat och trams och sådär, men det bryr jag mig inte så mycket om. Inte jag heller faktiskt, för jag skiter i det faktiskt fullständigt. Bra, det är det bästa, man ska bara ignorera det, slänga sånt där. För att jag hade en gammal YouTube-kanal, då fick jag ganska mycket skit på den. Man kan ju nästan vad som helst, så är det en massa idioter som sitter och ska ge uttryck för ena eller andra, och vanligtvis är de anonyma också. Vilket tyder på feghet, tycker jag. Men det enda jag kom på, som jag gjorde när jag hade blogg, var någon som hade hotat mig, säger typ, jag ska döda dig imorgon. Då sa jag så här, nästa dag bara, skulle inte du döda mig idag? Då så bara, what? Mm. Då var det ju den chockad att jag sa så, för att den inte ville det egentligen fast. Ja. Nej, men folk tar ju till såna där överord, va? Och är så väldigt hotfulla och tuffa när de sitter vid tangentbordet. Precis. Men om man skulle möta dem så här så tror jag inte de är så tuffa egentligen. Och jag var mobbad sen, vänta, 2:an upp till 9:an. Så det var inte så kul för mig att uppleva. Så då svalte jag mig ihjäl istället för att vara i skolan. Mm. Och då skolkade jag jättemycket, tyvärr. Mm. Men nästa fråga tar vi nu, tycker jag. Ja. Är du rädd någon gång? Om jag är rädd? Ja, inte så ofta. Det är hemskt att vara rädd. Jag är inte rädd för så mycket annat än det vanliga. Att det ska hända något med barnen eller sådär. Ja. Men jag går inte omkring och är rädd för det mesta, nej. Men är du rädd för någonting? Alltså som... Ja, en lite höjdskräck. Men säg inte det till någon. Nej, det är jag tyst om. Ja. Jag lovar. Jag också lite. Men jag har tvingat mig ibland när man är tvungen att klättra upp högt. Så jag tycker det är jävligt obehagligt, men jag brukar tvinga mig att göra det. Har du någonsin blivit mobbad någon gång i ditt liv? Ja, det har alltså jag nog. Som barn? Ja, inte så jätteallvarligt tror jag. Men jag var 1 år yngre när jag började. Så jag började skolan när jag var 6 år. Okay. Och på den tiden fick man en hel del stryk på skolgården eller inte vet jag. Man blev retad rätt mycket och sådär. Men det är inte så att jag känner att jag har varit liksom ett offer för mobbning i skolan. Så när man byter skola i den åldern också, då är det lätt att man blir lite... Men hur många gånger har du bytt skola? Nej, det var en gång bara. Men jag kommer ihåg, det var inte så lätt. Det tog ett år att liksom nästan komma in i vad jag får kompisar och sådär.
Jag har också varit mobbad som sagt, som jag sa tidigare. Så jag förstår att det är jättejobbigt. Och jag tycker de som har blivit mobbade så kan ju de försöka ringa BRIS eller någonting sånt. Även om man gäller någonting och prata med någon vuxen. Det är nog bra att göra, ja. Det tycker jag faktiskt. Men jag gjorde inte det när jag mådde som... Men har du gjort det sen då? Nej. Nej. Tyvärr inte. Men det kanske inte är för sent. Nej. Men nu är jag över 20 så ja, vågar jag inte. Så. Nu sitter du här och är tuff. Precis. Ja. Vad ska jag... vad är det som har gjort dig så att du brinner för samhällsfrågorna? Jag brinner och brinner. Jag är intresserad. Jag var ju skrivande journalist från början. Jobbade på tidningar. Vilken tidning då? Jag jobbade på, den första jag jobbade på var en lite udda veckotidning som hette Saxons veckotidning. Jag hade sån här familjereportage och så. Det var mitt första fasta jobb. Men sen fick jag jobb på Expressen och där jobbade jag 7 år. Och det, som nyhetsreporter. Och det var där jag lärde mig yrket så att säga. Och då, när man jobbat så, då blir man intresserad. Jag läser mycket tidningar, jag följer med nyheter och allt sånt där. Och då är det lätt att man får engagemang i vissa frågor. Varför tror du att många är rädda för konflikter och om man jämför med dig? Nej, men du vet, jag är inte så. Folk tror att jag är så där stöddig och tuff och vill bråka med alla och så. Det har förmodligen att göra med mitt lite groteska utseende, att jag ser arg ut. Nej, inte alls är arg. Jag kan vara ju glad som helst och undrar folk, varför är jag så arg? Men det är ju som jag är född, jag kan inte göra så mycket åt det där utseendet. Och samtidigt så tycker jag nog att det är rätt så bra att ta fram konflikter. Att liksom lägga saker och ting på bordet så att man kan reda ut det. Att bara låtsas som att konflikter inte finns eller att bara sopa dem under mattan, det hjälper sällan och det driver inte utvecklingen framåt. Vad är du på fritiden? Jag har ett landställe i skärgården där jag ägnar nästan all fritid i princip åt att vara där. Okay. Och där har jag lite maskiner och såna grejer och lite båtar. Jag håller på att pyssla med sånt hela tiden. Så jag sätter på mig riktiga kläder, det vill säga arbetskläder. Och ganska mycket utomhus, håller på med sånt. Det älskar jag att göra. Åka båt och fiska lite och sånt där. Hur löser du konflikter när du är hemma och är på privat? Är du snällare då och lite mjukare då? Ja, jag har inte en chans att säga emot min fru. Det är hon som bestämmer allting. Så det blir aldrig några konflikter för jag bara lyder. Men det är väl onödigt? Ja, det är jag skojar förstås. Vi löser dem nog ganska bra. Det händer att vi grälar och bråkar ibland, men inte så ofta. Och när vi gör det så ska man göra ordentligt, så reder man ut saker och ting. Okej, när du såg det här programmet som vi hade dubbat, eller vad man ska säga här. Ja, den här grejen, överraskningen. Det. Ja. Kan inte du berätta lite hur du kom med i programmet Shrek? Jag kom med. Det var någon som ringde och frågade eller mejlade eller någonting och frågade om jag kunde göra någon röstgrej till den här filmen. Det här är ganska länge sedan så jag kommer inte ihåg alla detaljer. Men jag sa ja, det kunde väl vara kul. Och så gick jag till en ljudstudio och gjorde det där. Och det gick ju ganska fort. Det var ju bara några repliker. Och sen så kom det något brev, för det var ett sånt här tjockt kontrakt för ett amerikanskt filmbolag. Och jag orkar ju inte läsa det, jag skrev bara på. Och då sa de så här, ja, du ska komma till premiären av den här filmen. Du vet, så larv, jag tycker det är så löjligt med sån här glamour-skit. Och så premiärer och folk som blir fotade. Så jag går aldrig på sånt. Så jag sa, nej, jag kommer inte till premiären. Och då blev de jättearga så. Det står i kontraktet, vi kan stämma dig om du inte kommer. Och så, jag hade fått 2000 spänn för att göra den där rösten. Så jag sa, stäm mig, gör vad fan ni vill. Jag går inte, stäm mig bara. Det gjorde de ju inte. Vi har inte ens sett filmen. Har du inte? Nej. Det är ju en barn. Det är för barnungar. Nej då, man kan aldrig vara för liten eller för stor för barnfilmer faktiskt. Nej då, jag tycker jag tittar på barnfilmer ibland med mina barnbarn. Jag har 3 barnbarn. Mm. Men Shrek, jag vet inte. Jag tror de är för små för det. Men tänk på att du är med. Ja, du, de ser så mycket. De är så trötta på mig ändå för jag tjatar på dem. Jag tycker du är i alla fall duktig. Det var snällt sagt. Tack ska du ha. Äntligen en vänlig människa. Ingen orsak. Jag är alltid social. Till och med på stan. Okej. Bra. Hur blev du programledare? Och varför valde du just programledare? Alltså, jag var journalist. Skrivande journalist. Ja. Och sen så blev jag värvad
och byta tidning från Expressen då, som jag var på, till en tidning som inte finns längre, som heter Zeta. Mm. Och där började någon och några tjata på mig att du borde göra tv och så här, för de som ägde den här hade också startat en tv-kanal, TV3. Ja. Hon sa du ska göra ett tv-program och så här. Jag sa bara nej, jag är inte intresserad. Vet du vad? Jag var lite rädd för det, för jag visste inte något om tv eller hur man gör. Ja. Och så här. Sen så tjatar de och tjatar nästan ett år. Och sen, okej, jag går med på provare då i alla fall. Jag tittade på något. Så provade jag och så visade sig att det var rätt kul. Och det här är nu, ja, det är snart 25 år sedan. Och det har ju varit rätt så kul. Jag har haft väldigt kul i alla fall. Det är ju bra. Man ska ha kul på jobbet, annars kan man inte leva. Det är det viktigaste, faktiskt. Ja, det tycker jag också. Sista frågan snart. Okej. Men jag vill bara veta en sak till. En gång gick du från Haparanda, från Ystad till Haparanda, och varför då? Det var en grej som vi gjorde. Vi gjorde tv-program längs vägen och vi gjorde det för att samla in pengar till cancerfonden i kampen mot prostatacancer, som är den vanligaste cancerformen och som bara drabbar män. Ja, det var det. Det är faktiskt vanligare än bröstcancer, som nästan uteslutande drabbar kvinnor, men det finns män som får bröstcancer också. Men prostatacancer, som är en väldigt svår sjukdom, för att det har med sexualitet att göra och manlighet och allt sånt där. Och diagnosmetoderna, alltså när de ska hitta vad det är för slags sjukdom och behandling, så är ganska smärtsamma och riskabla och krångliga. Och därför är det lite, en del män vill inte tala om det där och så. Men framförallt så behövs det mer pengar till forskning och utveckling i utveckling av möjligheter att behandla sjukdomen. Jag ville bara fråga en sista fråga. Ja. Vad gör dig unik? Jag tror, och det här låter som ett jätte sådär floskelsvar, va? Men varje människa är unik. Så jag kan vila mig i det. Jag behöver inte komma med något. Någonting är unik med. Ja, men det vet, man ska inte prata så mycket om sig själv. För att gör man det så ljuger man alltid medvetet eller omedvetet. Andra får bedöma en. Ja, det tycker jag är faktiskt sant. Och för mig så tycker jag själv att jag är unik på att vara klumpig. Tack för mig! Vad bra! Får jag säga en sak bara? Vad bra du är! Tack! Och tack för att du kom hit. Ja, det var nöjet helt på min sida. Och nu så tänkte jag faktiskt be dig gå till vår käraste ägodel på kändistavlan som du ska få måla på. Oj, jaha. Synd att jag inte kan måla då, men vi provar. Jo då. Om jag kan så kan du, så kan alla. Okej, bra. Träslipar som får genom vatten. Den är jättefin. Och jag vågar mig inte rita på någon gubbe som kör. Så har vi gumma. Utan den får vara som den är. Den är underbar. I'm going to go to the next one.